Maikon Winborg och Emma Jönsson började med 12 djur på gården utanför skånska Hörby, men nu expanderar fårproduktionen snabbt. Den här våren är de uppe i 2500 djur. Här finns bara 3 hektar mark. Istället för att köpa ytterligare betar fåren på andras marker under sommarhalvåret. Förutsättningarna för en lönsam produktion är perfekta i södra Sverige, det menar Maikon Winborg som själv har lång erfarenhet av fårproduktion i Brasilien. Det kyligare svenska klimatet gör att lammen växer snabbare, berättar han. Den stora flocken tackor är den kommersiella delen av produktionen och från en mindre avelsflock väljer han ut de bästa för att avla på, allt för att höja den genetiska kvaliteten på besättningen. In the system we have here, we assist all the births. So we keep a look on all the animals, see if they need help or maybe they don't need the help, but we are there to put them on the box and everything. Tackorna klarar i regel att föda själva, säger Maikon, men de hjälper till för att djuren ska spara på sina krafter. Under den intensiva lamningsperioden väntas runt 1700 lamm. Maikon Winborg vill få så många lamm som möjligt från varje tacka. Tackorna som bara ger ett lamm säljs eller slaktas för att öka produktiviteten. Tackorna klarar av att ta hand om 2 lamm. Resten föds upp som flasklamm. Den senaste investeringen på gården är en automatisk utrustning för att föda upp flasklammen med mjölkersättning.